Nästa fråga är ett svar på ett medborgarförslag angående Kyllingsån. Och det är kommit ett medborgarförslag. Ska jag se så jag får tag i namnet här också. Läste det förut. Har vi förslagsställaren här, ska jag fråga också. Maria Strid. Inte? Marika Strid, förlåt. De är inte här nämnt, men närvarande har de rätt att yttra sig också. Förslagsställaren vill då att man ska snygga upp kring Kyllingsån. Och då föreligger det ett svar, en sammanfattning på det medborgarförslaget. Ett medborgarförslag från Marika Strid har inkommit till Vårgårda kommun våren 2018 angående uppsnyggning vid delar av Kyllingsån. Förvaltningen håller helt med om att Kyllingsån har ett stort värde och en utvecklingspotential som vattenmiljö i tätorten. För att ån ska komma till sin rätt krävs det ett lyft där områdena runt ån måste rustas upp och tillgängliggöras för att kommuninvånarna ska få nytta av det. Behovet av att utveckla området längs Kyllingsån påpekades redan till kommunens översiktsplan som antogs av fullmäktige redan 2006. I översiktsplanen anges bland annat området längs Kyllingsån ska utvecklas och öppnas för boende och besökare. Efter översiktsplanens antagande fick förvaltningen uppdrag att se över Kyllingsåns potential och ta fram ett förslag till utveckling. I juni år 2015 presenterades förslag till program för upprustning av Kyllingsån i kommunstyrelsen. I programmet behandlas åns hela sträckning från Tångahed till utloppet i Sävån. Åns sträckning delas alltså upp fyra delar av olika karaktär där det föreslogs olika åtgärder för varje delområde. Förvaltningen har haft ett uppdrag att jobba vidare med programmet sedan år 2015. År 2018 har programmet kompletterats med bland annat en genomförandeplan där prioritering av olika delområden föreslås. I kompletteringen har även den del av åsträckan som berörs i medborgarförslaget ses över. En ny gångbro över Kyllingsån i förlängning av Galverigatan samt upprustning av entrén med återvinningsstationen har föreslagits. Programmet kommer att lyftas till kommunstyrelsen för antagande den 3 kvartalet 2018. Därefter kommer programmet att beaktas i pågående arbete för djupna översiktsplan i Vårgårda. Och så finns det ett åtgärdsförslag som då redan var framtaget då innan i olika delar innan medborgarförslaget kom. Och då föranleder det kommunstyrelsen att föreslå ett sådant här svar. Medborgarförslaget hänvisas till den pågående framtagande av program för upprustning av Kyllingsån. Medborgarförslaget anses därmed besvarat. Kan vi anse att ämnet är föredraget? Svaret är ja. Jag lämnar ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Varsågod. Ja, herr ordförande, fullmäktige åhörare. Jag vill för det första tacka för medborgarförslaget. Vi har en å genom Vårgårda som vi på bästa sätt försöker gömma i buskage och allt möjligt. Och den behöver vi ta fram. Det finns förutom att det är en plats som kan upplevas som väldigt vacker och om man snyggar till den så är det liksom en huvudsak i det hela. Det är många, många samhällen som försöker plocka fram sitt vatten för att visa upp det. Det gör vi inte riktigt så bra här i Vårgårda. Christer verkar ha en kommentar på detta. Det andra är att vi helt enkelt behöver slänta av den en del för att säkra. Vi har ju sett i sommar var det torrt. Kyllingsån var inte alls mycket vatten. Det kan lika gärna bli tvärtom. Med översvämningar och vi har ett problem i det att vi måste klimatsäkra den lite bättre. Och då behöver man slänta av kanterna så slipper man översvämningsproblematik på många sätt. Så jag hoppas att vi under mandatperioden får fram förslag och kan börja jobba med den här ån för att det skulle lyfta Vårgården, tycker jag. Så, tack så mycket. Just det, Forsmark.
varit en drummer så hade han liggat där. Vad sa du att? Hade det varit en drummer så hade han liggat där. Ja, absolut. Herr ordförande, ja, jag vill också tacka för det här medborgarförslaget. Och påminna den här församlingen om att 2008 tog vi ungefär ett liknande förslag att vi skulle snygga upp och att vi hoppas göra det under mandatperioden. Så att det är alltså 10 år sedan som vi har tagit det här. Och jag förstår inte riktigt varför man ska behöva utreda det. Bara att titta på det förslaget som vi hade 2008. Det kommer att vara exakt likadant. Så att så länge har det tagit för fullmäktige att göra de här planerna. För 2008 tog vi exakt samma förslag och sa att nu ska vi snygga upp det, för det är det enda vattenhålet vi har i Vårgårda. Och nu hoppas vi inte att det tar 10 år till. Tack. Ingen mer på talarlistan. Kan vi då anse att överläggningen är klara? Och därmed går till beslut. Ja. Och då finns det ett förslag och det är kommunstyrelsens förslag. Då är alltså fullmäktige beredda att bifalla det. Svaret är ja. Vi har ytterligare ett medborgarförslag. Och det kom upp här tidigare och det är ett svar då på ett medborgarförslag om en fjäderfri påsk. Och det är en Maria Bäck som har ett medborgarförslag, och jag har inte fått uppgifter om att Maria Bäck är här heller. Det är inte så, nej. Annars har man yttrande rätt då. Och ett medborgarförslag har inkommit från Maria Bäck med följande lydelse. Jag tycker att Vårgårda kommun ska välja bort fjäder som pynt. Förslagsställaren hänvisar till en länk ifrån Djurens Rätt. På hemsidan beskriver Djurens Rätt bruket av fjädrar och dun inom handen. Fjädrar som dun kan tas från fåglar på två sätt. Dels efter slakt av djuren, dels genom plockning av levande fåglar. Påskfjädrar vi ser i den svenska handeln kommer ofta från kalkonindustrin i USA. Dun och fjädrar kommer till största delen från andfåglar som ankor och gäss. Enligt Djurens Rätts kartläggning gällande påskfjädrar i den svenska handeln kommer påskfjädrar nästan uteslutande från kalkonen. Det är inte ovanligt att fjädrarna kommer från köttindustrin i USA som sedan transporteras till Kina för färgning. Det finns idag bra alternativ till fjädrar för fågel som pynt i påskris, syntetiska fjädrar och annat pynt som kan köpas eller tillverkas inom verksamheterna. Behovet av just färgade fågelfjädrar bedöms därför som oviktigt. Och det har varit i kommunstyrelsen och kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att medborgarförslaget ska bifallas. Tycker ni att ämnet är föredraget tillräckligt mycket? Svaret är ja. Och då är ordet fritt. Ingen som har behov av att yttra sig i detta kan då betrakta att överläggningen är klara. Så att jag har beredd att gå till beslut och då har vi bara kommunstyrelsens förslag att bifalla medborgarförslaget. Kan vi besluta så? Svaret är ja. Vi har vi har en motion som gäller polisens öppettider med mera i Årgårda. Det är Per Eriksson i Sverigedemokraterna som har inkommit i motion. Med förslag berörd nämnd undersöker om det går att få fler dagar med öppettider för polisen i Vårgårda. Och då är en sammanfattning så här: kommunledningen har regelbundet träffat med polisledningen och kommer när tillfälle ges att framföra önskemål om utökat öppettider på polisstationen i Vårgårda. Öppettider är dock inget som kommunen kan bestämma om, och då har kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att besluta att motionen anses besvarad. Jag lämnar ordet fritt. Dels har motionären möjlighet att yttra sig eller någon annan. Ingen som önskar Bengt Hilmersson. Centerpartiet vill yttra sig. Varsågoda. Ja, herr ordförande, fullmäktige, åhörare.
Visst önskar vi att polisen skulle vara mer närvarande i Vårgårda överhuvudtaget. Det är någon önskan som finns lite varstans i Sverige. Och att vi kanske kunde vara lite mer tillgängligt med öppettider och så vidare. Nu är polisen en statlig myndighet. Så detta är ingenting vi i kommunen bestämmer över. Om vi inte nu får för oss att kommunalisera polisen igen. Men vad jag förstår så har debatten i valet handlat mycket om att man vill förstatliga andra saker. Och jag är väl orolig att det kan gå likadant som med polisen. Tack. Ingen mer på talarlistan. Kan vi då gå till beslut? Svaret är ja, och då har vi bara ett förslag och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan vi besluta så? Svaret är ja.